Tjoff. Titta, här sitter ju Daniel Paris. Ja, tja, tja. Utvald, tja, tja. Är det bra? Det är bra, hur är du själv? Jo, jag var lite faktiskt, jag är lite rädd för spindlar. Den var ju liksom på väg att springa. Ja, jag kände det. Jag bara, oh my god, don't come at me. I was like so scared, men det löste sig. För han, killen puttade tillbaka den. Men du hann alltså bli lite nervös? Absolut, jag är väldigt nervöst lagd. Jag blev jätterädd, men det löste sig. Nu ska jag genomföra ett nummer, tänkte jag. Är det okej om jag gör det på dig? Jag trodde vi skulle ta det efter sändning. Men okay. Nej, vi ska göra ett nummer. Och då har jag min medhjälpare här som tar fram en penna och ett papper. Okay. Välj papper. Så att inte någon tror att det är något fusk här. Ja. Ta den och så tar du den där och så ritar du någonting. Vad som helst. Vad som helst, rita vad som helst nu. Och jag tittar inte, tittar inte. Ja, tänk på någonting trevligt. Någonting lite hotty-hotty och så ritar du det bara. Står det? Ska vi se. Och jag kommer alltså inte nu att titta vad Daniel Paris ritar. Jag ska alltså inte titta. Och det finns inga speglar här. Det finns ingen som pratar. Det finns ingen som säger ingenting. Oh! Alltså det är helt omöjligt. Jag ska bara och se. Okej, och inte visa mig nu. Och så får jag pennan. För jag måste ha samma penna. Oj. Alltså jag måste ha samma penna. Ska vi se. Gud, det här, ja. Nej, inte visa, inte visa, inte visa, inte visa. Nu ska vi se. Om det här lyckas, då kan jag bli alltså befordrad. Och då kommer jag inte sköta webbsändningen nästa vecka, utan då kommer jag sitta i den vita stolen. Inte titta här nu. Så där, nu har jag ritat klart. Ska vi vända upp då? Okej. Okej. Okay. Ska du börja eller ska jag börja? Eller? Ja. Ska jag börja? Ja, börjar du då. Okej. Okay. Okay. Ja. Kolla, det är ett hjärta fast det är en ballong. En hjärtballong. Och jag har ritat en varmkorv med ketchup. Men det var inte rätt, Kjell. Alltså det är svårt alltså. Hur gör de? Jag blockerade dig. Någon hade mobilen på här. Det var någonting, någon blåtand. Någonting har ju gått snett här, säger jag. Tyvärr. Det är ju, ja. Du får ha en karriär som mentalist. Det här är ju helt... Någonting har ju gått snett. Jag vet inte hur, riktigt hur det har gått till. Men du, tack Daniel. Du får behålla teckningarna. Ja. Tack så mycket. Ja. Tja, tja. Kan vi inte få se vågen här också av alla som sitter? Vi börjar härifrån nu. Nu kommer vi göra vågen här i webbsändningen. I den globala webbshowen här. Börjar vi här då? Tänk, det gick. Nu ska jag ta mig upp här. Det blir svårt, kan jag säga. Man gör så här. Titta, det var snyggt.